Hej och välkomna hem till mig. Välkomna att dela en stunds stickglädje med mig. Och tack så jättemycket för att ni har valt att spendera en liten stund med mig. Vad ni än gör nu, om ni sitter och stickar och har det skönt. Eller försöker göra lite mer tråkiga saker. För mig är många andra poddar ett väldigt gott sällskap när jag viker tvätt och liknande saker. Då tycker jag det är trevligt att ha lite sticksällskap. Men ni får göra vad ni vill. Hoppas ni har det bra och välkomna till ett nytt år. Jag är väldigt redo för 2023 måste jag säga. Idag när jag spelar in här så är det den 4 januari. Känslan i mig är att nu har det vänt, nu är ljuset på väg tillbaka och jag har behövt mörkret för det manar mig att vila och sakta ner lite grann. Men nu känner jag mig väldigt redo för att det får vända igen. Och kanske delvis för att jag har varit sjuk på olika sätt jättestor del av december. Och när jag spelade in förra avsnittet den 17 december så var jag nog lite raspig i rösten. Och dagen efter så hade jag ju influensa. Så det har varit en sjuk jul och nyår här. Inte något allvarligt, men vi har inte kunnat åka till mina föräldrar i Småland som vi brukar göra. Jag och barnen och min särbo och... Thomas har varit väldigt, väldigt sjuk. Farligt sjuk i influensan. Nu är han mycket, mycket bättre. Även stickningen ska jag säga har blivit lidande i detta. Men det kan man ju ta igen. Och det är det jag tänker göra nu 2023. Så jag önskar er alla en god fortsättning. Och ett riktigt fint 2023. Jag hoppas att vi får sticka mycket, både på våra kamrar och kanske sticka tillsammans. Som sagt, efter lite väl mycket sjukdomar så känns det skönt med en fräsch start. Och jag har lite grann tvingats mig till att titta på mitt förra avsnitt för att se vad pratade jag om egentligen. Och det är inte plågsamt så att jag tycker att det är pinsamt att höra min röst eller titta eller på det viset, men jag är... riktad framåt. Jag är inte någon som gillar att titta tillbaka så där väldigt mycket, utan jag vill drömma framåt. Men någon slags kanske förankring och sammanhang i det jag pratade om förra gången kan jag tycka att jag borde knyta an till igen. Och det ska jag göra. Men jag tänker börja med det jag har på mig. Och överst, runt halsen. Det är inte kallt här ska jag säga, men jag bara kände för att svepa in mig i ull idag. Säg den dag jag inte känner för det, men lite extra sådär gossigt runt halsen. Jag har en ledig dag idag ska jag säga. Mina barn kommer till mig ikväll så att jag har en egen ledig dag för stickning och allmänt slappande bara. Men den här kaulen, den stickade jag för ett antal år sedan. Jag ville hitta på något eget. Jag ville kombinera flätor med spets. Och jag har inte använt den här särskilt mycket. Och det är för att jag tycker att mönstret här, det framträder inte riktigt på det sättet som jag hade hoppats och trott. Det ser inte tillräckligt krispigt och strukturerat ut. Jag tycker inte att den är ful på något sätt. Det är en rak cylinder och den värmer och är egentligen jättefunktionell. Men jag tänkte att jag tog med mig den här idag för att jag tror inte att jag har visat den för er förut. Men som sagt, kombination av spets och lite flätstickning. Och det var ganska omständligt och trixigt att göra så det gick rätt långsamt. Och med tanke på då den mödan och att jag inte riktigt tycker att mönstret poppar eller hoppar. Så ja, men har jag inte gjort något mer av det. Jag har inte använt det här mönstret igen. Den är stickad i Campes. Så det är ju en, vad ska man säga, en ganska luftig ull som härbärgerar mycket luft som kan hålla sig varm här nära halsen. Så även att den inte sitter väldigt tajt utan är ganska lös så känner jag nästan att den strålar in värme mot min hals. Så den känns jätteskön att ha på.
Och jag kan ju ha ull så här. Det bekommer inte mig. Under här har jag en turkos raglantröja. Färgen heter Frost. Garnet är färgat av Fru Bus. Den här är improviserad och från början var det väldigt mycket tyg här. Så det har jag helt enkelt zigzagat bort med symaskin. Bara klippt bort. Fru Bus färgar på campus tvåtrådiga, så det är samma sorts garn här. Och jag är väldigt förtjust i den här lite dämpade, som jag tycker, och 50-talsaktiga turkosa. Den blev lite kort i ärmarna. Och det gör att jag använder inte den här tröjan så jättemycket. För jag gillar inte glipor. Jag skulle behöva vantar som går ganska långt in under här för att jag skulle tycka att det kändes bekvämt. Men jag tror att jag kanske ska förlänga ärmarna, men då med ett annat garn. Ska kika om jag hittar det här nu. Jajamän. Se här. Det här är ett Black Hill garn. Det är lite tunnare, men det är också tvåtrådig ull. Och det matchar inte helt. Men jag tänker sticka på en ärm i en annan struktur. Och jag har faktiskt sett att Isabel Kramer, hon har gett ut ett mönster nu där jag tror att det är en resår. Och sen sticker det ut som en spetsstickad ärm, som om det var en annan tröja under. Jag vill nog inte ha någon spetsstickning, tror jag inte. Men kanske bara en slätstickad liten extra ärm ut här för att gå ner över knölen här. För den är för kort för att den ska vara bekväm för mig. Och jag tror att det blir tillräckligt snyggt för att jag ska vilja använda tröjan mer. Vet inte riktigt hur långt det här räcker. Egentligen skulle jag kanske vilja börja på insidan då och sticka ända här ifrån där resåren börjar och ända ut. Men det kan hända att jag får plocka upp försiktigt lite längre ut här på insidan. För att det här ska räcka till att ge den effekten som jag vill. Så det är både ett färdigt projekt och ett pågående, kan man säga. En framtidsplan. Så, då har vi avhandlat det jag har på mig. Det är dags för en liten slurk te. Jag är fortfarande inte helt hundra i min hals. Men jag hoppas att den ska hålla för sticksnacket här. Så får jag hosta och kraxa upp mig efteråt sen. Jag behöver faktiskt titta ner i mina anteckningar. Jag har inte brukat tycka att det behövs eller att jag har någon hjälp av anteckningar tidigare. Men jag ska försöka att hålla mig lite mer strukturerad. Mest för min egen skull, för att jag inte ska känna mig så virrig. Just det. Ni är ganska många som är nya här, som inte, åtminstone nya prenumeranter ska jag säga. 30-40 stycken nya de senaste veckorna, och det känns ju jätteroligt. Och jag tror och misstänker att ni har tittat på ett varv till med Nittanitt och Virkfröken, för att jag fick den jättestora äran att bli lite grann skriftligt intervjuad utav Ann, som hade valt mig som avsnittets poddare. Och om du tittar här, Ann, det tror jag du gör. Så tack så jättemycket för den väldigt, väldigt rara och varma, fina beskrivningen av mig och min kanal. Jag kan tänka mig att ni som nu då är nya prenumeranter här, att ni kommer därifrån. Eller så har ni tittat på Camilla E's julavsnitt, för Camilla nämnde mig också där lite grann, för vi har ju bytt garnpaket med varandra. Så varmt välkomna alla nya och förstås alla gamla, men jag hoppas att ni ska trivas och att ni ska känna lite gemenskap och bli inspirerade och känna stickglädje. Och ni är över 800 prenumeranter nu, och det, jag tycker att det är jättemånga. Jag har aldrig kunnat drömma om, och jag kan inte greppa siffran 800, för det är så många, så att det känns opersonligt. Men min känsla här i min podd,
Det är långt mycket mer personligt för mig än att ni skulle vara en stor skock på 800 personer. Det känns inte så för mig. Eller den siffran liksom känns, jag har egentligen inga känslor runt den siffran, utan ni är alla lika välkomna. Och som sagt, för mig är det här en väldigt personlig grej. Jag vill helt enkelt bara dela till, ja, men till alla som jag kan och får glädjen i att sticka och skapa i garn och ull och sådär. Så, fint att ni vill vara här med mig. Jag tackar för det. Julen jag nämnde jag lite grann om. Den blev ju inte, som sagt, inte som planerad. Och jag trodde nog att den här sista veckan innan jul att jag skulle hinna färdigt med väldigt mycket. Jag skrev ner här i mina anteckningar att det blev ju ingenting färdigt. Men det gjorde det faktiskt. Det blev saker färdigt, nämligen några julklappar. Några julklappar blev också ofärdiga. Men jag börjar med en enkel liten socka här. Det här är en socka som dottern Elsa fick i julklapp. Både hon och sonen Sigge, de vill numera gärna ha stickade sockor. Och Elsa vill ha en stickad tröja. Sigge vill eventuellt ha en stickad tröja. Det här är ett självrandande garn. Men jag har även dragit in lite ränder och även häl och resåren här ifrån ett annat garn för att det skulle räcka lite bättre. Jag skulle tänka mig att det här är ungefär lika tjockt som mellanraggi. För det är inte lika tjockt som raggi, utan kanske som mellanraggi. Och det är köpt för något år sedan på litet nystan. Jag tycker jättemycket om de här färgerna. Och det har inte varit några svårigheter med de här sockarna. Men de har legat länge i en påse för att jag skulle ha dem som en sån här mötestickning eller socialstickning. För att jag var ett enkelt skede. Men det var aldrig av att jag tog med dem. Men så plötsligt så när jag insåg att det här är så, det är så lite kvar att göra. Det var nog kanske en halv socka. Så då tog jag tag i dem och jag lyckades lista ut och chansade på att jag hade använt stickor 3,5. Och det verkade stämma. Så den här har Elsa använt några gånger och hon tycker att de är jättemysiga. Garnet som jag har gjort häl och ränder här uppe i då, det är ett också ett sockgarn, men Onion Wool and Nettles. Så det är ingen polyamid eller nylon eller så i det garnet, utan det är nässelfiber som ska förstärka. Och det vet jag av erfarenhet att det är inte lika starkt. Så vi får väl se hur länge de här hälarna håller. Men jag tyckte det blev ganska fint ändå med de här lite grann tydliga kontrasterna mitt i allt det här flödet utav skiftande färger. Så där var det en julklapp till Elsa. Färdiga, alla trådar fästa och blockade dem i och för sig inte, men det brukar jag inte alltid göra med sockar. Så. Och den lilla damen fick faktiskt ännu en färdig julklapp. Nämligen en tröja som hänger här. Jag pratade om den i förra avsnittet också, lite mer i detalj vilka garner det är och sådär som jag har med i den. Hoppla, här faller allt möjligt. Och det är lite blandade garn. Jag har stickat med dubbla trådar och ibland trippla trådar. Och det är ju som en kroppad vid tröja med, jag tror att jag kallade det för drop shoulder i förra avsnittet. Men nedhasad ärm tänker jag att det heter på svenska. Och hon passar jättefint i den här Elsa. Men ärmen är lite för tajt. Och det finns utrymme faktiskt för att jag stickar om den. För själva öppningen här i bålen, eller man ska säga kroppen, där finns det utrymme för att plocka upp fler masker så att inte ärmen blir så tajt. Och det känns egentligen inte så jobbigt att göra, utan enkelt. Jag ska också sy in halsringningen lite, virka in den eller dra ihop den lite grann, för den hängde nästan lite ner på axlarna. Och nu ser ni det här bak och fram, men det står tvättas endast av mamma. För det är ju minst två garnkvaliteter här i som ska
skulle filta ihop sig totalt om man tvättade den i vanlig 40 graders tvätt. Jag kör allt mitt stickat i maskin, men jag kör det på ulltvättprogram 30 grader. Och det har aldrig misslyckats för mig. Men det är bara jag som får tvätta den här. Men Elsa är jättefin i den. Över en svart klänning eller ett svart långt linne och svarta tights och så vidare. Så den blev väldigt lyckad. Och känns lite grann som att jag har kommit över någon slags tröskel här nu att sticka plagg till mina barn. Sonen är ju snäppet större får man väl säga på sitt sätt. Elsa är kort och kurvig och han är lång och har nedran stora fötter, den ungen. Men jag tror kanske att jag ska sticka även honom en tröja. Vi har tittat i Erika Åbergs bok Stickat från kust till kust. Och där finns en tröja som jag inte kommer på namnet på nu. Men jag tänker att det visar jag i någon podd här härnäst under våren. Eller vårvintern. För han såg en där som den där skulle han vilja ha. Så vi får se. Kanske. Han har i alla fall lite i vanlig ordning. Förra året fick han sin julklappstrump. Alltså som jag lägger små paket i. Den fick han med stickorna kvar i. Och den var inte färdig. Men det gick att lägga paket i alla fall. Och i år fick han ännu ett par strumpor med stickorna kvar i. Stickorna är fortfarande kvar. Och det sitter massor med garntrassel i de här. Och jag har kvar både översta delen här oavmaskad. Med stickor i eller kablar i. Och sen har jag istickshälar på baksidan här. Och även en förstärkningslapp. Den har jag beskrivit i någon tidigare podd. Förra tror jag hur jag gör. För det här kommer att hamna under hälen. Så att säga mitt på där han sliter. Jag har plockat upp maskor här. Och eftersom garnet inte räckte riktigt. Det här är 250 grams nystan av Perfect. Eller Perfect. Från Sannäs. Så har jag frågat om det gick bra att jag gjorde hälarna grå. Så jag har lite rester här i, det här är sockgarner i motsvarande tjocklek raggi skulle jag tro. De är lite tjockare än Perfect. Det känns så i alla fall. Men de tar jag och stickar varannan maska i varannan färg. Allt för att förstärka och ha så mycket garn som möjligt så det blir som ett pansar på hälarna. Och jag har precis bara börjat. När han kommer hit ikväll ska han få prova så jag får se hur jag ska sticka hälen. Idag när jag höll på att plocka runt bland grejer här så, ja, märkligt nog så hittade jag ju ett nystan till utav den här gröna. Jag kan tänka mig att han vill ha ett par lite längre sockar så att jag stickar på resåren tills det här tar slut. Men vi får se. På själva foten. Ska vi se. Jag har en sockblockare här. Några sekunder bara. Se om jag får till det här. Det är nästan så att en socka i storlek 44 inte får plats i bild. Men jag gör ett försök. Så där någonting. Överdelen av foten här har jag stickat två räta maskor runt om. Och vartannat varv rät och vartannat varv av på en maska här emellan. Jag vet inte om den kallas någon slags pärlresår eller så. Men det här gör jag ju för att det ska bli lite intressant för mig att sticka. Han kräver absolut inget mönster. Han kanske hade velat ha dem helt bara slätstickade. Men det tycker jag känns lite plågsamt att sticka. Så mycket slätstickning runt om. Vill att det ska hända lite mer. Sen har jag fortsatt och även då tagit upp efter hälen här. Tagit upp mönstret så att det blir lika runt om. Men jag tänkte för att de ska riktigt krama åt upp till och sitta uppe. Så har jag den sista kanske 3-4 centimeterna här. Då har jag inte stickat rätstickat så att säga mellan, utan jag har stickat av i maska på varje varv för att det skulle bli lite mer stuns i resåren.
Men när jag nu hittade det där extra nystanet och han kanske vill att jag fortsätter att sticka, då är det möjligt att jag repar upp det här och fortsätter i mönstret ett bra tag till. Vi får se. Just nu upplever jag inga svårigheter med de här sakerna, vilket är skönt, för att då kommer jag få dem färdiga. Jag är ju en fena på att ge bort halvfärdiga saker som det kan ta åratal innan de blir klara. Och den känslan är inte så rolig. Har man gett bort någonting, så då vill åtminstone jag att kunna lämna över det på riktigt. Förlåt. Så det var Sigges sockar. Ska vi se om jag ska kunna göra mig av med dem här utan att saker rasar. Så det blev ju, allt blev inte klart, men en del blev det i alla fall utav julklapparna. En annan sak som jag har gjort klart nu, men som inte var klar till jul, det är den här röda västen. Lite mer i detalj hur jag tänkte och vad jag önskade, det berättade jag i mitt förra avsnitt. Men det här är ju, jag tänker att ni också tänker att det här är en julväst. Och för mig känns den på ett sätt ganska tidlös, men den känns också, jag var ju barn på 70-talet, den känns också lite så där slutet av 70-talet, början av 80-talet. Det är den känslan den ger mig. Det här är ett 100% ullgarn som jag tror har ungefär, kan den ha, 180-200 meter garn per 100 gram. Jag har köpt det på second hand. Sammanlagd kostnad för västen har blivit 75 kronor och jag hade 250 gram ungefär. Och i vanlig ordning har jag glömt någonting, och det är den inspirationen som jag hade när jag gjorde den här västen. Det är en annan slipover som jag själv har stickat tidigare. Där hade jag mindre garn och den blev lite för tajt. Så här har jag har tagit bort lite grann utav de här aviga maskorna mellan de här olika mönstren. Och så stickat på större stickor. Och jag fick faktiskt garnet att räcka. Jag hade lite mer garn till den här än till den förra västen. Men tog också bort ett antal maskor. Och på så sätt så fick jag garnet att räcka längre. För den förra, den var lite tajt. Den var inte alls julröd, så det var ingen julväst. Men den här, den sitter perfekt. Jag trodde väl att resåren här skulle sluta nere på höften, men det räckte det inte till, så att den slutar i princip i min midja. Och ja, jag lyckades matcha, så att det här är den lilla tussen som är kvar utav 250 gram. Och jag är jättenöjd faktiskt. Det som hade varit snyggare hade varit om jag kanske hade gjort något annat mönster än bara en vanlig slätstickning och en liten knasig korsning här på ryggen. Men jag vill inte göra för mycket flätor, för att det äter ju garn på ett annat sätt än slätstickning gjorde. Så det här var som en säkerhetsmarginal som jag la in för att garnet skulle räcka. Jag har stickat den fram och tillbaka, så att fram och tillbaka här och på andra sidan och i nacken, så det är inga stikar eller så. Och sen har jag runt omkring här då plockat upp i ett enda stycke och stickat knappkanten. Det är 4 knapphål. Och jag kommer nog att, inte för att det kanske egentligen behövs för att hålla ihop garnet, men för att det ska bli snyggt och lite stadigt, så kommer jag nog att sy på någon form av band på insidan. Och knappar har jag inte bestämt ännu, men alltså jag har ju 355 dagar eller någonting på mig att bestämma det, kanske ännu mer. Så själva stickningen, alla trådar infästa och sådär, det är ju klart. Och den går ju att använda som den är nu. Jag har kört den i tvättmaskin. Ullprogram och bara lagt ut den och slätat till den lite på en handduk på min yogamatta. Och jag är jättenöjd med den. Och får lust att sticka mer flätstickning. Jag har kommit på att jag älskar att sticka flätstickning. Så det kommer jag att göra mer av i år. Ska vi se om jag får upp den här igen. Men se där.
det är så mycket som har rasat i det här avsnittet ännu. Så det är ju grejer som jag har blivit klar med. Andra saker som jag hoppfullt pratade om i förra avsnittet att jag skulle vara färdig med idag. Jag pratar inte ens om dem nu, utan vi tar det till nästa jul sen. Så. En del av er kanske följer mig på Instagram också. Där heter jag Linda Larks. Eller Linda understreck. Nej, förlåt. Det här blir alltid fel. Linda Lark understreck stickar understreck och understreck skapar. Linda Lark stickar och skapar. Det är inte säkert att ni har märkt det, men jag har haft en ganska oplanerad men ändå ganska lång paus från Instagram. Jag har haft lust att kanske ha lite tydligare intention med vad jag gör på Instagram och framförallt hur mycket tid jag lägger där. Men att jag har ändå haft lust att vara där mer, för jag gillar Instagram och jag gillar bilder på vackert stickat och vacker natur och så vidare. Men det har bara blivit en paus och det har nog varit välbehövligt för mig. Det har varit skönt att inte gå in på Instagram på kanske en vecka. Det har nog inte hänt förut sedan jag skapade mitt konto där. Men jag har ju mitt konto för min skull, så ja, det var jätteskönt att känna att nej, men det väljer ju jag själv om jag inte vill vara där. Men nu börjar lusten komma tillbaka att dela glädje och så, och bilder på mitt stickade och övriga livet på Instagram igen. Men vi får se, jag vet inte säkert hur mycket jag kommer hänga där. Det var intressant att komma till den punkt att Instagram inte var en normal grej att hålla på med i vardagen, utan att jag bara lät bli. Spännande. Jag har inte riktigt analyserat färdigt varför det blev som det blev, men så är det i alla fall. Men jag har behövt, tror jag, lite introspektion, att se lite grann inåt och reflektera lite över vad jag lägger min tid på och min energi och min kreativitet. Och det gäller även faktiskt min stickning, att jag har känt att jag vill styra mig själv lite mer i min stickning. Jag är en väldigt spontan och lustdriven stickare. Vill jag lägga upp någonting nytt, och gör jag väldigt ofta det. Och det är jättehärligt. Det som händer då är att det tar väldigt lång tid innan man får saker färdiga, och en del blir bortglömt och liggande, och det skulle jag vilja ha lite mindre utav. Så jag har faktiskt funderat lite grann i banorna utav Make Nine. Det här trodde jag aldrig jag skulle säga, för jag har varit så ointresserad och inte ens velat ha några tydliga intentioner, utan bara velat köra på lust. Men jag märker att saker som jag vill sticka och vill ha stickat, de blir inte alltid av. Så att det jag vill försöka titta lite grann på nu, det är mer vad vill jag ha färdigstickat? Vad vill jag ha på mig? Och att börja lite grann mer i den ändan när jag lägger upp nytt. Vi styr mig lite mer. Jag gillar ju inte regler och så alls egentligen. Så att jag har inte valt att kalla min nio rutors framtidsstickdrömplan för Make Nine, utan något annat. Nu ska vi se här. Min heter Maybe Nine. Och nu kanske ni undrar varför ni kan läsa här när ni inte kan läsa här, att det här blir baklänges. Det beror på att jag har, så analog jag är, så har jag, ja, det här är ju min framsida då, så här har jag skrivit. Men har man ett ganska tunt papper så är det bara att fylla i baklänges skrift, och så kan även ni se. Men jag tror att jag ändå kanske måste hålla den här framför mig lite för att kunna se vad det är jag själv har skrivit. Det här är alltså min Maybe Nine.
innan jag lägger upp saker så maybe, kanske ska jag titta på den här listan. Det är lite olika saker som jag känner att ja, men det här har jag negligerat lite, men att det är saker som jag vill nosa på. Och en beige flätstickad kofta. Jag har visat en sån provlapp, tror jag, förut. I ett cascadegarn som är ekologiskt. Och tyvärr har jag inte skrivit upp storleken på stickorna som jag har haft i resåren här. Men jag ser att jag har påbörjat lite enkla flätor. Det var inte lätt att göra det här med en hand. Med mossstickning emellan. Och jag har 500 gram. Jag tror att jag kommer behöva köpa mer garn. Och tänker att när jag lägger upp. Jag tänker också att det här får bli nerifrån och upp. För jag verkar ha svårt att ta höjd för. Eller ta bredd för mina kroppsformer när jag stickar uppifrån och ner. Så jag ska faktiskt prova att börja nerifrån och se att jag får till ordentligt med vidd. För jag vill inte ha den här koftan tight. Men när jag börjar nerifrån så kommer jag nog inte att börja med resåren. Utan jag gör en sån här provisorisk uppläggning. Och om jag hittar mer utav samma garn så är det inte så troligt att, att det kommer att vara i samma färgbad. Så då tänker jag att resåren och knappkanter och så, det kan vara i ett annat färgbad i sådana fall. Det här är ju inte inövat på något sätt, men jag måste släppa den här för att min arm somnar. Så det var beige flätstickad kofta. Den har jag väldigt stor lust med. Och nummer två, om vi då går här då. Stor, gosig, neutral sjal. Och med neutral menar jag grå eller beige. Inte svart utan grå eller beige eller både och. Eller möjligtvis ljust brun. Och jag har inget mönster, ingen riktigt tydlig tanke. Men jag tror att jag skulle vilja sticka en sjal som blir, man stickar lite på diagonalen. Att man lägger upp kanske två maskor i ena änden och minskar en i andra änden så att det drar som lite snett. Kanske en stor trekant sjal stickar på det sättet. Som bara får växa och att själva ena sidans ända då blir själva den här spetsen på trekanten. Om man säger så. Hoppas ni fattar lite vad jag menar. Men det är en sån typ av sjal som jag tycker att jag saknar lite grann. Jag har några mindre sjalar som passar jättebra. Men jag saknar en lite större trekantssjal. Så det skulle jag vilja göra. Sen står det gryten i nästa ruta. Och det är faktiskt så att min man, Thomas, han fyller en jämn födelsedag nästa år. Jag har stickat en kofta till honom. Och den tog 2 år och 9 månader ungefär att få färdig. Och Thomas, om du tittar här nu, sluta titta. Jag tror inte att han tittar, men nu får du inte titta mer om du nu skulle göra det. Gryten är ju den här jättefina koftan med dragkedja som nästan hundrar på att det är systrarna Westrand som har designat. Och den finns i Järbos häfte Vildmark, tror jag. Det är ett häfte som är några år gammalt. Och gryten, den är ju som en uppdaterad Helly Hansen egentligen, men i ull istället för plast. Så att jag skulle jättegärna vilja sticka en sån till honom i färgen. För min egen del skulle jag tycka att han skulle passa i Copper Mine. Han passar jättebra i den typen av färg. Han gillar egentligen orange. Men jag tror för säkerhets skull att det kommer bli att jag stickar i Swedish Black eller Sweden Black eller vad den heter. Det är alltså svensk ull, den tretrådiga från Järbo. Så det är min plan för hans jämna födelsedag och den är i september. Jag borde kunna reda ut det. Vi får se. Men det skulle kännas som en fin gåva att ge.
För jag vet att han skulle ha jättemycket glädje och nytta av en sån. Så. En rosa mössa i en gånger en ribb. Det är någonting som jag vill ha. Jag skulle inte gå och köpa en mössa. Det känns ju helt fel. Och egentligen vill jag inte köpa garn heller. Jag har så otroligt mycket garn. Men jag har inget som jag är 100 på säker skulle passa. Den här färgen, den är ju lite, nu ser den nog kanske ännu lite varmare ut än den är i verkligheten. Gammalrosa kan man säga, ganska kraftigt gammalrosa. Och det är ett BC-garn som heter BioBalance. Det är 55% vad heter det? Organic wool. Vad heter det? På svenska. Ja. Orden bara försvinner. Och 45% ekologisk heter det. Ekologisk bomull. Så det är mer ull än bomull. Och jag vet ju att när barnen var små så hade de en del mössor som var köpta då. Och som var stickade ganska hårt i bomullsgarn. Ribbat mönster. Det funkade väl. Men jag var lite rädd att en mössa i det här skulle tappa formen. Och bli sladdrig och oformlig. Och det vill jag ju inte. Så nästan så att jag frågar er om råd. Är det någon som har någon tanke om, tror ni att en mössa i 55 ull och 45 bomull skulle bli liksom stretchig nog? Eller skulle den bara bli sladdrig? Jag är ju beredd på att sticka på ganska små stickor, vilket jag tror skulle hjälpa upp det lite. Här är det rekommenderat 3-4 mm och det är på ett garn som är 450 meter på 100 gram. Jag skulle kunna tänka mig absolut att gå ner på sticker 2,5. Men jag vet inte, skulle det vara idé att sticka en mössa i den här typen av garn? Eller skulle jag bara bli missnöjd? Svårt att veta. Men det här är i alla fall ett garn som jag har. Tanken var nog från början att jag skulle hitta på en sjal i det. Men det har inte hänt. Så kanske en mössa. Eller att jag helt enkelt får önska mig eller köpa rosa garn i en annan kvalitet. Men något sådant är jag sugen på. Och nästa ruta är lite laddad. Det borde den inte vara, men jag stickar ju mycket efter eget huvud och jag skulle tycka det var så roligt att publicera ett mönster. Jag har nämnt det någon gång tidigare och säkert ända sedan början av min podd här. Det är verkligen någonting jag skulle vilja göra just för att jag vill fullfölja någonting som jag har stickat. Att verkligen få det på pränt och dokumentera och dela förstås. Så någonting enkelt, maybe nine. Det här är bara en intention och lite grann en ledstjärna att när jag ska lägga upp saker, Linda, titta här, det här vill du, kik om det finns någonting där i listan här som lusten kan riktas mot. Så jag har saker som är i princip färdiga men inte nedskrivna och så vidare, så något av ett mål faktiskt att publicera ett eget mönster och då under 2023. Jag har ju, det är många dagar kvar på året, detta nya härliga. Och sedan vill jag sticka ett par handledsvärmare i återvunnen ull. Och vi ska se här nu. Här har vi ett nystan. Recycled yarn. Det här är 100% ull. Det är återvunnen ull. Och det här är en sån här udda nystan som jag köpte när jag var på Agdas textil i Jönköping. Jag är ju från Jönköping och den butiken hade jag aldrig besökt förut, men jag var där i somras. Och det här är det från Marx och Kattens. Och där skulle jag vilja sticka ett par halvvantar eller torgvantar i. Med ganska långt skaft. Ni vet gliporna. Ibland är det rätt kallt på mitt jobb. Och det är inte så att jag springer omkring hela tiden direkt. Utan
jobbar vid en dator helt enkelt. Och behöver faktiskt ibland ull på jobbet för att hålla mig varm. Och det här tänker jag är lagom mängd. Och lagom kvalitet och tjocklek. Det här har 230 meter då på det här 50 grams nystanet. Så 460 meter per 100 gram. Antar att jag skulle kunna kallas för fingering. Och är man åt det lite tunnare hållet. Det skulle faktiskt kunna bli en sån här jobbstickning, en social stickning. För jag tänker mig något väldigt enkelt utan för mycket mönster och så. Det är lite tweedigt själva garnet med lite pluppar här och där. En fin skapelse tycker jag. Fin skapelse utav återvunnen ull. Jag gillar ju tweedgarn också. Att det då är 100% återvunnet, att man har tagit tillvara. Det gillar jag också. Så. Det är många, 9 saker, det är många grejer tycker jag. Jag förstår egentligen inte varför jag tittar här, för här blir det ju baklänges för mig. Jag tittar på skärmen, tröja eller kofta enligt mönster. Ja, jag vill ta tag i och börja kunna våga sticka efter andras mönster. Jag förstår egentligen inte varför jag aldrig känner lust till det, eller varför jag inte riktigt tycker att det är till någon hjälp. Jag provar ju inte. Saken är ju den att om jag själv vill publicera mönster för det första, då det tänker jag, ska man bli författare måste man läsa. Ska man publicera stickade mönster så behöver man lära sig sticka efter mönster. Jag känner mig nästan lite hindrad i att att jag inte har tilltro till mig själv. Det är väl det egentligen det handlar om. Tilltron till mig själv, att jag skulle klara att följa ett mönster. Det är klart att jag skulle göra det. Och det kan bli fel om man behöver repa upp. Men det blir det ju hela tiden. När jag sticker efter eget huvud också. Det är ju otroligt mycket repande eftersom jag provar mig fram. Så det vill jag faktiskt prova på. Men det känner jag att ska jag följa ett mönster. Det är likadant som när jag lagar mat efter recept. Jag blir supernervös att jag ska missa något moment eller göra saker i fel ordning. För jag är lite för ivrig, så jag är inte superbra på att följa instruktioner. Men helt oförmögen kan jag ju ändå inte vara, tänker jag. Det är jag inte. Så det blir något nytt för mig att erövra, att kanske hitta ett självförtroende i att kunna sticka efter andras mönster. Jag säger ingenting om direkt nu vad det är för plagg jag har i åtanke, utan jag vill först börja testa, se om det funkar för mig och om jag klarar av det, och så visar jag lite längre fram sen. En svart liksidig. Ni vet, liksidig, ni har säkert koll att det är en slags kaul eller halskrag av Ivar Asplund. Jag har stickat en sån tidigare i, ska vi se, i Onion Wool Nettles, samma som jag visade här i Elsa strumpor. Det är ull och nässlor och den är stickad i ljusgrått. Den har Elsa nästan tagit över. Den är otroligt skön och det garnet funkar väldigt bra. Och det kliar inte för henne. Och kan hända att jag köper mer sånt. Men anledningen till det är ju att hon senast när vi skulle ut och gå, jag tyckte att hon skulle ha någonting runt halsen. Men ska du inte ta den här? Nej, den är ju inte svart. Hon är lite rockig av sig. Hon är också väldigt sockersöt och så, och prinsessig, men är mångt och mycket rockig och svart. Och om jag stickar en svart sån till dig, vill du ha det? Ja, det är klart. Så det kan bli till att jag behöver sticka mer i svart. Det har jag faktiskt ingenting emot. Det har jag lärt mig. Tack vare Anneli och Marie Hemstickat podcast så har jag vågat börja sticka i svart. Och den spärren har släppt. Så ja, en svart liksidig till Elsa. Det får det nog bli.
Att sticka sockar enligt mönster, likadant där som att sticka tröja eller kofta enligt någon annans mönster. Jag vill också lära mig att sticka sockar enligt mönster. Och det finns så mycket i det att jag vill lära mig att sticka olika sorters hälar. Och ja, men det finns många fina sockar som jag gärna skulle vilja ha i min socklåda. Och bland annat flera stycken utav Yarnesty, Anna Friberg, och även några utav Power of Wool, alltså Anneli i Hemstickat podcast. Så det vill jag också börja, sticka sockar efter andras mönster. Det känns som en diger lista det här för mig. Jag har också ett gäng UFOs liggande i olika påsar och sådär, och jag har funderat på om jag skulle göra någon sån här flying UFOs, alltså att få dem att flyga igen, mina UFOs, och sticka klart. Det är ju lätt att bli överväldigad av att det är så mycket som är ofärdigt. Det är inget stort lidande för mig, men när jag ser på mina UFOs som en, liksom en klump, en hög med ofärdiga grejer, så då har jag lite svårt att gripa mig an någonting. Jag tänker om jag gör en struktur och skriver ner dem och helt enkelt bara väljer ett i taget och struntar i de andra, då kan det nog bli ännu lite mer saker färdigt. Jag vet att jag bland annat har Järbos sommarväst i en påse. Det är inte mycket kvar på den. Jag är rädd att garnet inte räcker och då har jag inte vågat sticka färdigt. Och det är ju faktiskt någonting som jag har stickat efter mönster. Och det, vad jag vill minnas, har gått ganska bra. Men den har legat nu i kanske 2,5 år. Någonting sånt. Kommer inte ihåg när den här sommarvästen publicerades. Men det var inte nu i somras i alla fall. Jag tror inte sommar innan det heller. Så bland annat det UFOt finns. Och även några olika sockar och så. Och att lista mina UFOn, det skulle också kunna bli en hjälp till att fundera på, okej. Vill jag sticka det här eller ska jag faktiskt repa? För garn kan jag ju använda till annat än att det ska ligga i en påse. Så ja, det känns kul att tänka framåt över det här stickåret. Det som jag allra närmast nu då ska ägna mig åt vad gäller stickning, så är det att sticka färdigt Sigges sockar. Men också den svarta koftan som jag stickar. Och jag har inte stickat en enda maska på den sen senast, beroende på julstickning, men framförallt beroende på influensa. Men det tar jag igen nu, 2023. Jag ska tjuvkika lite i mina anteckningar och se om det var något mer som jag hade på hjärtat här. Egentligen inte, men jag har tittat både på några sentida avsnitt av Kias bord och även Hemstickat. Och där har de kommit överens om att göra en stickutmaning till oss. Ja, vi är ganska många nu här i Sverige som poddar, både ljudpoddar och så här filmpodd på YouTube, att designa varsin enkel ruta i tvåtrådig ull som ska kunna vara 20x20 cm. Och jag har inte anmält mitt intresse till de här poddarna ännu som håller i det, men det tänker jag göra. Det vore jättekul, tycker jag, att bidra med att designa en ruta till något som sen skulle kunna bli en filt som alla kan ta del av. Vad jag förstår så kommer det här ske på Instagram. Att det publiceras, jag vet inte om det blir på ett eget konto, men jag antar det. En ruta i månaden. Och så kan alla som vill hänga på. Men att vi som, om jag nu får lov att vara med, men det tror jag, att vi som skapar de här rutorna, vi sköter själva publicerandet, och så hänger ni med, alla ni som vill. Jag tycker det var en jätterolig, lagom utmaning.
Så det tänker jag hänga på och försöka skapa en fin 20x20 cm ruta. Och tvåtrådig ull är ju nästan som mitt livselixir. Och jag måste säga att Anneli beskrev i senaste avsnittet av Hemstickat sin stora kärlek till ullen och vad det ger henne att vara i ull och jobba med ull. Att det kan vara otroligt värmande både för kropp och själ och trösterikt. Och jag känner precis lika starkt att det här fantastiska materialet som vi får från våra får, det gör någonting med mig. Att krama träd kan man ju göra, det har jag faktiskt också gjort. Och tyckt att ja, men det var njutbart. Att krama ull känns det som att det gör jag ju varje dag. Och det ger verkligen mig någonting på djupet. Det är ett naturmaterial som värmer kropp och själ. En ruta i tvåtrådig ull, det vill jag bidra med. Nu vill jag återigen önska er en jättefin fortsättning på den här vintern 2023. Och hoppas att vi får en ljus och fredlig och fridsam vår. Med mycket stickglädje. Och jag önskar er alla en fin vårvinter nu till att börja med. Sköt om er, njut av er stickning och vi ses snart igen. Stor kram på er, hejdå!